Hej och välkomna till Centrum för näringslivshistoria. Idag är det den 26 januari 2023 och vi ska göra vårt första intervju. Och jag ska säga först då att vi sänder idag via Teams Live. Så ni behöver inte tänka på att stänga av mikrofoner och sånt, utan ni följer som ni brukar göra. Det går bra att ställa frågor till oss i möteschatten som vi sen kommer besvara i mån av tid. Jag ska säga någonting om planerade seminarier också framöver. Vi kommer att göra ytterligare en serie seminarier under våren, men vi har inget planerat just nu som vi vet exakt datum på. Så ni får hålla utsikt i våra kanaler så kommer det inbjudningar på det. Men jag heter Per-Ola Karlsson och jag är till vardags konsultchef här på Centrum för näringslivshistoria. Och jag har glädjen att ha med mig Lovisa Severin Kragerud från Absolute Company. Och jag är jätteglad att du ville komma hit och prata med mig om hur du jobbar helt enkelt, för det är väldigt spännande. Du är ju arkivarie på Absolute Company och chief storyteller dessutom, så att du har ju en spännande titel. Men så jag tänkte egentligen att du skulle kunna börja med att presentera dig och berätta vem du är och hur du jobbar på Absolute. Ja, jag heter Lovisa. Och jag började på The Absolute Company för 5 år sedan precis. Och de hade aldrig haft någon arkivarie förut, så det var lite nervöst. Och tanken var att jag skulle bygga upp en arkivorganisation. Så just nu, eller ända sedan starten, så jobbar jag, man kan säga, utifrån 4 pillars, pelare. Så det är digitalt arkiv, fysiskt arkiv, framtidens arkiv och sen history marketing. Och för mig har det varit ganska lätt att bygga upp allt arbete runt de 4 pelarna. Så det är mest så jag jobbar. Vart var du innan du kom till Absolut? Jag kommer från byggbranschen. Först, och det är det jag har gjort. Jag började direkt efter arkivexamen, så började jag på Therens som är samhällsbyggarkonsultbolag. Och där hade de inte heller haft en arkivarie, så där byggde jag också upp ett arkiv. Och sen var jag på familjebostäder och gjorde precis samma sak. Så det är väl det alltid jag gjort. Jag har kommit in själv och fått bygga upp. Och det är ju för sig kul, då får man ju bestämma själv. Såklart. Ja, men då är det. Jag tänker så här, Absolute Company, det är ju ett företag, vill heta så sedan typ 97 eller någonting sånt där, va? Ja, precis. Och det är en del av Pernod Ricard, franska bolaget, som ju då äger ett antal dryckesföretag. Hur är det att jobba i en sån organisation? Ja, men det finns väl både bra och dåligt. Vi är ju 19 000 anställda inom Pernod Ricard. Så det är klart, det är ett storföretag. Så man kan känna sig ganska liten ibland. Men å andra sidan, så väldigt mycket förmåner att det finns ju oändligt många människor att kontakta och fråga om saker som är villiga att hjälpa en. Så det måste jag säga att det är ju fantastiskt. Mm. Och så har vi vårt eget lilla arkivarienätverk med 7 arkivarier. Som ses en gång per år och sen så hörs vi nästan dagligen. Så det är sådana som jobbar på de andra, precis, de andra varumärkena. Som Jameson och så. Martell och Chivas Brothers. Och, ja. Ja, vad mer? Ja. Precis, så de har ju ett byte med också. Verkligen. Finns det utifrån ägarperspektiv, franska perspektiv, finns det liksom, hur ser man på arkiv där? Ja, men det måste jag säga att fransmännen som jag har
märkt av det är extremt intresserade av historia och speciellt varumärkeshistoria. Och eftersom vi har såna gamla sprithus som Martell, konjaken från 1700-talet, och vi kollade ju faktiskt upp Jameson precis innan, att den Jameson kom ju också från 1780-talet. Så det finns, och sen har vi också gamla champagner som ingår och alla gamla skotsk whisky. Så det finns en fantastisk tradition att jobba med historien och arkivera. Mm. Så det har jag liksom fått på köpet, att det finns en förståelse. Mm. Och det har nog varit guld värt som arkivarie. Speciellt när man är själv. Då är det jätteskönt att känna att man har det stödet i ryggen. Just det. Mm. Och bara innan vi fortsätter sen att prata om hur ni liksom gör kring digital arkivering och webbplatsarkivering. Jag tänkte, hur ser egentligen en vanlig arbetsvecka ut för dig? Nej, och sitta så här blir intervjuad. Nej, det är väl mer. Jag får otroligt mycket frågor. Och någon fråga jag fick för några veckor sedan som jag jobbat med ända sedan dess. Men jag jobbar ju mycket med marketingteamen. Och då kan det vara så här. Kan du ta fram allting vi har gjort med Absolut inom LGBTQAI+ community? Nu. Så då. Hur de tänker sig att du snabbt bara kan ösa fram. Men som tur är så har jag börjat göra liksom hinkar med sån här slags information. För jag har märkt att det kommer. Och sen när det börjar närma sig en viss kampanj så märker jag att de verkligen behöver den här informationen. Så jag har gjort liksom under perioder där det kanske är lite lugnare på sommaren och sådär. Då kan jag sitta och fylla de här hinkarna med information så att man superenkelt bara kan skicka ut den. Till exempel de behöver små historier om Lars Olsson Smith till exempel. Då har jag skrivit en kort, en mellan och en lång som man bara kan skicka ut sådär. Mm. Ja, men så det jobbar ju väldigt mycket med marketing. Men sen också, vi har ju en podcast tillsammans med Eva Lennemann och Nadia Karlsson på Spritmuseum. Mm. Slattpodden heter den. Mm. Så då skriver vi manus och kommer på nästa avsnitt. Och då måste man ju också göra ganska mycket research. Så jag brukar mejla bild- och faktasök här hos er 2 miljoner gånger. De är supertrevliga och hjälper mig alltid. Det är väldigt bra service här. Skönt att höra. Ja, utan de skulle jag aldrig klara mig, tror jag. Vad gör jag mer? Det är så olika. Ibland får jag hänga ner i plastarkivet. Det är ganska skönt att ha lite fred ibland. Mm, just det, för det, bara att vara arkivarie på ett sånt företag som ju producerar konsumentvaror, så blir det ju såklart en hel del förpackningar, merchandise, kampanjmaterial, ja, till och med konst har ju ni en stor samling av också. Så att, så det är klart att det blir en, det blir att vara lite allt i allo där. Ja, det är väldigt olika. Så jag brukar titta på söndagarna vad som ska hända i veckan. Mm. Men det är kul. Det är varierat. Jag tänkte på de historiska arkiven. Mm. Hur har de, hur hanteras de och vart finns de? Ja, men dels har vi ju, som tur var, Vin och Sprit som var företaget som 1917, ett statligt företag som hade monopol på hela dryckesproduktion, distribution och import och export. De var ju väldigt noga med arkivering och sen hade vi också ett museum och det var ju fantastiskt. Så där, museet har ju sparat jättemycket och Spritmuseum har ju sitt arkiv här också hos er. Mm. Och det är ganska skönt för vi, jag och Spritmuseum jobbar väldigt nära varandra så vi kan alltid dela med oss av våra arkiv. För ofta behöver vi leta från varandras arkiv. Just det, så de historiska arkiven från Vin och Spritbolaget hanterades ju egentligen, eller togs hand om av museet. Men sen har de, så de är egentligen fortfarande deponent för dem. Men det är ju egentligen er historia som ligger där. Precis, vi delar ju liksom, går in i varandra. Ja. Men det är skönt att kunna vara liksom transparent och dela med sig av våra arkiv. Men sen har vi också, flaskarkiv har jag faktiskt på kontoret som jag håller på att bygga upp. Det är inte så snyggt än, så det är inte så roligt. Folk vill jättegärna komma ner och titta. Mm. Men det är lite bråte där också, så jag måste fixa till det lite.
Och sen har vi då vårt e-arkiv. Precis. Ja, det är e-arkiv. Och då tänkte jag sådär att ja, men vi har haft en hel del dialog genom åren kring i både ja, allt möjligt egentligen. Men e-arkivering är en sak som vi har pratat om här. Och vi hjälper ju dig lite grann med det praktiska arbetet också. Men hur, ni hjälper mig väldigt mycket. Ja, men om vi går till bakåt då, när ni började, hur tänkte du kring e-arkiv när du började som arkivarie på Absolut? Ja, men jag tyckte att det var otroligt viktigt, för att om man till exempel jämför med de gamla sprithusen som Cognac och Jameson till exempel, eller Martell och Jameson, de har fantastiska fysiska arkiv som jag inte kan mäta mig med. Det handlar ju om vart man vill lägga resurser och tid och pengar på helt enkelt. Och då så såg jag ett behov också att ha ett digitalt arkiv. Så då började jag undersöka vilka system som fanns. Om vi kunde bygga ett eget tillsammans med vår IT. Jag tror att det säkert tog ett år för mig att komma fram till att jag då till slut valde Preservica. För att jag tyckte att det var det mest användarvänliga. Och jag ville ha ett e-arkiv som faktiskt användes av mina kollegor. Inte att det bara är jag som använder det och att det var enkelt för mig att förstå. Utan det skulle se ut som en vanlig webbshop. Liksom. Att man bara kan gå in och bli inspirerad. Just det. Ja. Så om vi backar där och bara ska säga någonting om vad är Preservica? Ja, men det är en plattform, en molntjänst. Det finns olika nivåer på hur mycket man betalar för vad man får. Men den är brittisk och det finns ju en viss mängd man kan stoppa in. Och ja, men det finns ju för- och nackdelar såklart. Men jag tycker att det viktigaste var att vara användarvänligt. Och det tycker jag att det verkligen är. Just det, så när ni använder det internt och dina kollegor använder det, så känns det som en tillgång verkligen. Ja. Ja, men det påminner väl om en bilddatabas. Ja, verkligen. Att det, liksom, det är den typen av gränssnitt DAMS-system har eller något liknande. Precis. Så att det är inte så stor skillnad. Men den har också e-arkivsfunktionalitet i botten för att liksom hålla koll på att ingenting händer med filerna som man lägger där och att man kan göra konverteringar, migreringar och sådana saker i framtiden som krävs. Ja, ja, men det känns tryggt. För jag vet att andra arkivarier inom vår organisation, vissa har byggt upp egna IT-system, alltså e-arkiv tillsammans med IT. Och de kanske inte är lika långsiktiga, för jag tror inte att de konverterar till nya format till exempel. Som jag inte ens behöver oroa mig för det hanteras av Preservica. Men det är också återigen en kostnadsfråga. Just det. Och andra ser inte samma behov av det, eller? Så måste man tänka att ja, men det är ju en kostnad kring det som finns där. Men det kanske man tjänar in på genom att göra rätt. Från början, istället för att komma långt senare och inse att shit, vi borde ha gjort det på det här sättet. För när man börjar söka information som inte längre finns eller som inte längre då är läsbar, ja, då är det ju för sent. Och då är det jobbigt för IT-avdelningen om de ska konvertera allting. Ja. Så det är både, jag tänker att IT borde vara glada att de slipper. Vad har du hittills lagt in för information i e-arkivsystemet? Ja, men det som var otroligt lyckosamt var precis innan pandemin så hann vi lägga in alla våra Vin och Sprit och The Absolute Company har gjort väldigt många interntidningar som digitaliserades och lades in. Vi har också en som vi producerade internt som hette Absolute Reflections. Där i stort sett alla event de Absolut har gjort genom åren, de digitaliserades och lades upp. Sen hamnade vi i pandemin och vi fick jobba hemifrån. Och jag hade jättesvårt att kunna dela med mig av min information och dela med mig av arkiven. Så då var det ju fantastiskt. Och jag kunde ju heller inte gå till jobbet och bläddra i alla böcker jag hade.
Då fick jag avtala tid och sådär. Så det var fantastiskt att vi hann göra det innan pandemin kom. Har du liksom, så du har tänkt liksom sådär, okej, det är sånt som jag behöver, information som vi verkligen behöver tillgång till ofta. Precis. Det ska in först. Det ska in först, ja. För att då har jag också märkt att, jag tror att det var lite lyckosamt också att det blev pandemin, för då blev folk tvingade att gå in i det här systemet och förstod hur fantastiskt det är att ha ett e-arkiv. Så jag tror att det var, jag tror att det gynnade själva e-arkivet och intresset för det inom företaget. Det här som vi brukar kalla för born digital, alltså info som skapas idag och som bara kan tas hand om digitalt i framtiden. Hur tänker du kring sånt material? Jo, men vi har ju, jag började kalla det för Archive Week. Det var lite optimistiskt. Så nu kallar vi det för Archive Harvest. Så jag jobbar hela hösten, fast det brukar fortsätta hela året. Det samlar in de största projekten som speciellt marknadsavdelningen har gjort. Och då samlar jag in det största så att man får kontexten kring en kampanj till exempel och hur kampanjen såg ut. Och det är tanken att det också ska sparas i digitala arkivet. Vi har ju egna system för det inom PanoriCard. Men de själva, de finns inte kvar där så länge. Det kanske är 2-3 år och sen försvinner den informationen. Precis, ingen aning om det här vart. Ska vara aktuell information. Precis. Egentligen. Ja, och då, jag ser det systemet som ett mellanarkiv nästan. Jag brukar säga till våra kunder när vi pratar om de här frågorna att få tänka på att det här är information som liksom har ett värde under en viss begränsad tid för organisationen. Ett primärt värde just det de behöver den för just där och då. Men sen får ju ett annat värde. Precis. Men att den då kanske inte ska ligga kvar i de verksamhetssystemen där man ska jobba med det aktuella och de på något sätt belasta ner kanske. Precis. Eller så gallrar man och den bara försvinner. Tänker jag rätt där, tycker du? Ja, men helt rätt. Som vi har, ja, men som jag har fått hjälp med er också. Vi hade ett gammalt system där vi hade kampanjmaterial som vi började ladda ner. Men nu finns inte det systemet. Det är borta. Och jag tror att vi hann halvvägs. Så det är jättemycket material som jag inte får tag i. Och jag försöker kontakta företaget utan resultat. Så det har jag verkligen lärt mig någonting av. Att e-arkivet är fantastiskt på det sättet. Och viktig information måste in dit fort. Just det. Just det. Och har du så att säga, kartlagt alla system som används i verksamheten så att du har full koll på? Och vet de om... Som är systemägare, att du behöver veta vad de, till exempel om de går in i en upphandling för ett nytt system. Jo, men jag har kartlagt alla system, sen ändrar sig de hela tiden så att man måste ju uppdatera det nästan varje år. Sen, jag jobbar ju inte med arkivering för till exempel HR eller ekonomi eller vår legal, utan det sköter de själva i sina egna system. Och det är mest av legala skäl, inte så mycket kulturella skäl som jag kanske jobbar med marketing. Vad var frågan? Nej, just det här att liksom, om organisationen har koll på att om de går in och ska byta ett system. Att ja, men okej, det här behöver arkivarien kanske vara med på eller veta om att vi planerar att göra en migrering eller vi ska gå över i något annat system. Ska vi då samtidigt göra ett uttag? Fast då kanske det ändå sker i de här harvest-arbetet ändå. Men det kan ju vara så att man ställer av. Jag tänker att vissa organisationer så går man in i det där. Okej, vi ska ställa av nu ett system. Och då hamnar man ju i det här att då blir ju egentligen tre delar som... Den här informationen blir dels det som ska bara följa med in. Men sen har du det som kan gallras som faktiskt inte har något värde. Och sen har du det där som borde arkiveras som är liksom äldre. Och att det där blir ju egentligen ett
projekt som, ja, det är bra om det finns en arkivarie med i den processen så att man kan begripa hur man ska göra. I offentlig verksamhet betyder ju att man ska göra en gallringsutredning innan man ens får skicka in eller ta bort någonting. Och sen ska man leverera till arkivmyndigheten och sådär. Men i det... ordning. Ja, eller vi tror det i alla fall. Ja, exakt. Jo, men i det privata så blir det ju inte riktigt på det sättet, utan det, men samtidigt är det egentligen samma saker som behöver göras. Ja, men faktiskt när du säger det så, vi har ett system som heter Brand Cloud som vi har hela Penoricard där alla marketing lägger in kampanjbilder och så. Mm. Och eftersom det är så många tusen som jobbar i det systemet, så när vi gör ändringar så kopplas faktiskt arkivarierna in som jobbar i det systemet. Det har jag varit med om, för att vi skulle migrera en viss typ av information till en så här legacy del. Och då fick jag vara med och göra det. Så jag tror, jag vet inte om vilka system jag inte har varit med och höra. Men, jo, men jag tror att det mesta blir informerat. Så där har vi ju också lite nytta av att det är en större koncern. Verkligen. Och flera som kan jobba tillsammans på de frågorna. Det är ju faktiskt väldigt bra. Och att när jag gör stora förändringar så görs det ganska grundligt, eftersom det är så många som drabbas av förändringarna i företaget. Så det brukar inte bara vara så där hipp som happ. Nej, precis. Men det där är intressant att höra. Jag tänker så här, för vilka får det här materialet som du lägger i arkivet? Om vi börjar där med arkivmaterialet, för vilka ska det tillgängliggöras? Vilka kommer att ha åtkomst till det? Ja, men internt främst. Men sen kan jag också ge inlogg till exempel byråer som vi jobbar med. För de behöver ju ofta komma åt samma material för att bli lite inspirerade och se vad vi har gjort tidigare. Sen har vi pratat om att göra en del av e-arkivet öppet för alla användare som vill komma in och se. Vi har inte kommit dit än och det är ganska mycket jobb och hur man ska avgränsa vad folk ska få se och inte se. Men det finns en möjlighet att göra det och det är roligt att veta om att det finns möjligheten. Men vi är inte där än. Så det är internt och byråer externa som vi jobbar med. Det är de som kommer åt. Ja, övrigt material som är övrigt arkivmaterial, så finns en del fysiskt också som vi fortfarande hanterar ju trots allt. Mm. Och vilka får tillgång till det? På forskare kommer att titta? Det är inte, vi får inte jättemycket forskningsförfrågningar, men vi tillåter, jag tror aldrig vi har sagt nej till forskarfråga. Vi tycker att det är roligt att använda. Och eftersom det var statligt så måste det ju få användas. Så det tycker jag är självklart. Just det. Sen har jag faktiskt inte fått några forskningsfrågor angående det digitala arkivet. Nej. Men det skulle vara väldigt intressant om jag fick. Vi har ju ingen hemlig information. Vi har inga avtal eller något sånt. Det har vi valt att ha i andra system. Så det skulle ju kunna absolut gå. Just det. En annan del av det här med att ta hand om digitalt material som kanske kräver en liten egen insats är ju det här med webbplatser. Och ni har ju mängder av webbsidor, jag tänkte jag säga. 15-20 stycken tror jag vi har. Precis, och vilket ju inte är helt ovanligt för den här typen av organisation, att man gör mycket kampanjwebbar eller tillfälliga webbar och så vidare. Hur har du resonerat kring arkivering av det? Ja, men jag tycker att det är toppen eftersom vi har så många hemsidor och det finns otroligt mycket material där. Och man förstår kontexten, man förstår samtiden och det är också, man ser hur vi har kommunicerat med våra konsumenter. Så då de arkiverar vi en gång per år och jag tycker att det är toppen och det är jättekul att kunna gå tillbaka och titta. Det är så himla mycket. Och det gör också att jag inte behöver dubbelarkivera annat material som jag har gjort. Utan det visar väldigt mycket vad vi har gjort som företag under hela det året. Och det finns ju alltid sökfunktioner i våra hemsidor. Så det är ganska enkelt för en användare att söka i det också. Men det är ju ett komplement. Så
Så att vi har ju en plan för annat arkivmaterial som ska in varje år också. Mm. Men jag tycker att det är ett fantastiskt komplement. Precis, det är så pass viktig plats för kommunikation där, där man ändå samlar nästan allting som är ganska relevant trots allt. Och sen är det väl då, som jag ser det i alla fall, det är väl den enklaste sättet att arkivera digitalt material på. Det är väldigt tacksamt. Så man får in ganska mycket på ganska kort tid. För en utmaning med annat digitalt material är just det här att du berättade för mig tidigare att ibland så kan det ju vara kollegor som kommer med liksom oordnat material och så lämnar man bara över till arkivarien och samtidigt så får man då en, det kommer ju ta tid att gå igen, städa upp åt någon annan egentligen. Och svårt också, det tycker jag är svåraste, jag måste ha de andra med mig för att bedöma materialet. Mm. För som arkivarie, jag har inte alls samma ögon som en marketeer har till exempel. Vi måste samarbeta där så att de väljer ut, vi kallar det för Hero Project. Mm. De största projekten, det som är mest relevant. Man kan ju inte spara allting heller. Mm. Men då, om de bara skickar över allt material tillsammans med arbetsmaterial, det blir jättejobbigt för mig. För jag har ingen aning om vilket som var den slutliga. Mm. Och så är det bara förkortningar på alla filnamn och sådär. Så just det, precis. Och det där är nog många som brottas med just det där. Hur man ska få till det. Hur ska vi välja ut vad... Vad ska vi ta? Men då har ni liksom tänkt igenom det här. En del företag väljer ju, de ger ju interna priser på sina kampanjer. Eller de liksom ger, och då tänker de så här, okej, vi tar det som vi har bedömt. Då har man ju gjort en sorts bedömning att det här tyckte vi var bäst under året och sådär. Men det kan ju, särskilt om man producerar väldigt mycket reklam och väldigt mycket marknadsföring. Så kanske det är svårt att tänka att man måste behålla allt. Nej, det går ju inte till slut. Det blir så himla svårt att ta sig igenom. Om man ska söka, sökbarhet är också viktigt. Mm. Ja, men det tycker jag nog är det svåraste med att vara arkivarie. Välja vad som ska sparas. Mm. Det är lite jobbigt. Man känner pressen. Precis. Jo, det är inte alltid en enkel process att göra faktiskt. Så är det ju. Men där får du stöd i organisationen. Förstår organisationen din roll? Ja, men det tycker jag. Men som jag sa, jag var tvungen att gå över från Archive Week till Archive Harvest. För det var helt omöjligt att få in allt material på en vecka. Så nu har jag märkt att jag... men det är lite så här, man måste vara lite lyhörd på organisationen och vad som händer. Och hur stressade folk är. Och inte mejla under en kampanjlansering till exempel. Och sen vissa måste man mejla 15 gånger för att få in material. Medan andra skickar direkt. Och vissa skickar till mig material när en kampanj är klar. Så skickar de det direkt till mig. Det beror ju lite på vilken relation man har. Det är ganska mycket personlig relation som kommer in där. Och ju bättre relation jag har till dem, desto enklare blir det. Mm. Då kan de inte säga nej. Precis, det blir en, man behöver påminna om de här frågorna och man behöver samtidigt erbjuda ett stöd och kanske inte, så du jobbar inte med hårda krav. Alltså de får en lista på vad jag vill ha, men sen säger jag också att, och den är väldigt övergripande och sen ber jag dem att välja ut själva vilka liksom hero projects som de tycker är viktiga. Så det är ganska enkelt för dem. De har ju allting redan. Så de behöver ju egentligen bara dela informationen med mig. Så gör ju jag resten. Precis. Och det här är ju fördel om man gör kartläggningar. Om man kartlägger vad det är för information man egentligen skapar. Precis. Och hur och vart den skapas. Att man kan ta stöd i det där sen. Mm. Så det blir lite enklare att okej, det här ska vi nu leverera till arkivet. Mm. Det här är det vi vill ha kvar. Men det måste ju också göras liksom. Ja, och jag tycker att ändå jag har bra stöd, för det måste också ha varit under pandemin, så skrev jag en arkivpolicy som vi gick upp till vd:n och presenterade. Och så att det är förankrat högt uppifrån. Och jag tror att det är alltid viktigt inom som arkivarie, man behöver stöd uppifrån, annars är ingen som lyssnar. Nej. Så det är jätteskönt. Och hon är också fransyska och kommer inom koncernen, så hon förstår hur viktigt det är. Så det är extra
Om man med sig det. Precis. Jag har också noterat att det är många av de här liksom, tryckesföretagen överlag som så att säga, har den här traditionen med arkiv och sin historia. Och man värderar den högt och verkligen tar hand om det. Så att, Vi har ju till och med det. Ja, men, vi kallar för Drinks Archivist Summit. Då har vi var tredje månad så hostar jag ett möte med olika teman. Mm. Och då är det arkivarier från hela världen som jobbar med någon typ av alkoholdryck. Och nu har vi bjudit in ölarkivarierna. De har varit med De är många. Ja, de är jättemånga. Alla har inte tackat ja ändå. Men det är jättekul och då delar man erfarenheter utanför liksom, vår koncern. Och det är så coolt med arkivarier för alla är ganska öppna. Alltså, vi delar inte företagshemligheter men att man delar arbetssätt helt över gränserna. Precis. Det tycker jag är trevligt. Mm. Och om man har någon fråga, för det är många som kommer till mig och frågar om hur Preservica har varit till exempel. Diageo är den andra stora. Det finns liksom två konglomerater om man ska säga, Pernod Ricard och Diageo. Och Diageo och jag, vi mejlar mycket arkivarierna emellan. Mm. Så det tycker jag är trevligt. Även om vi är konkurrenter så finns det liksom en välvilja med arkivarierna. Mm. Det är trevligt. Det är en spännande del med arkiv och företag naturligtvis. Att, okay, men det här är ju egentligen en global spelplats för många. Och det kanske faktiskt är någon kollega var som helst i världen som sitter på väldigt bra erfarenheter som man kan ha nytta av. För att liksom, metoderna skiljer sig ju inte egentligen speciellt mycket åt. Nej. Vi har lite olika sätt att redovisa arkiv eller förteckna arkiv och sådana saker. Men det är exakt samma problematik. Det har blivit väldigt tydligt när det gäller e-arkivering. Att det liksom, där finns det ju en global... När ni valde ju faktiskt oss som leverantör för webbarkiveringstjänsten. Men där fanns det finns ju ett antal runt i Europa. Det finns ett par stycken till i Sverige också som jobbar med det här. Så där är ju ganska konkurrensutsatt. Verkligen. Trots allt. Ja. Men det kändes också tryggt att ni jobbade med dem. För då fick jag liksom en, vad ska man säga, en stämpel på att de är godkända. För att vi litar på er. Och det kändes också skönt. Men sen så frågade jag de andra arkivarierna hur de arkiverar deras webbsidor. Och priserna var helt annorlunda ute i andra länder i Europa. Mycket, mycket dyrare. Så för oss var det bara toppen. Mm. Tack. Jag har ju en så här lite dröm om att vi på Centrum skulle få, vi har ju ungefär 390 företag som är medlemmar. Mm. Men många av dem känner vi att, tänk om man kunde få göra varje år introduktion för nyanställda och sånt där och ta dem till arkivet och få berätta eller komma till dem och prata om arkivfrågor och sådär. Mm. En del är vi ju i stort sett där med. Men många andra anlitar oss inte för sådana tjänster. Men jag tänker, du som ju jobbar i en organisation, hur funkar det? Hade du jobbat i en kommun eller på en myndighet, då hade ju alla nyanställda fått komma och lära sig om arkivregler och hur man ska göra. Hur gör du? Ja, men vi har induction som vi kallar det, 2 gånger per år. Och det var speciellt, jag tror att det drog igång på riktigt under pandemin när folk aldrig fick träffas. Mm. Och då tror jag att det var 2 dagar för alla nyanställda som fick gå den här induction. Och då är jag en punkt på dagordningen. Mm. Och då ska man också få in, jag jobbar ju med 3 varumärken. Det är inte bara Absolut Vodka utan det är Malibu och Kahlua. Så då ska jag hinna dra historien. Mm. På de företagen. Och så ska jag också hinna dra vad jag gör. Vad det finns för arkiv. Mm. Hur de kan använda arkiven. Och det på typ 20 minuter. Mm. Och då ska tekniken funka också. Ja, och räkna bort det där teknikstrulet som alltid kommer. 10 minuter, ja. Mm. Nej, men så, jag tror att det viktigaste egentligen. Folk kommer ändå ihåg vad man säger. Så ibland är det bara bra att få ett ansikte. Veta vem de ska höra av sig till. Mm. Så jag brukar verkligen poängtera vad de kan få hjälp med. Mm. Så sen de kommer liksom inte ihåg det andra jag säger. Men då brukar många höra av sig och be och att jag ska göra, ja, men till exempel för det specifika varumärke, att jag drar en lite längre historisk. Ja. Ja. Som,
presentation. Och sen är det många som bara vill ha en sittning och gå igenom det digitala arkivet. Mm. Sen är det jättemånga som vill föra med ner och titta på flaskorna. Mm. Och det är lite tråkigt eftersom det är så stökigt där. Så det måste jag verkligen ordna till. Nej, men så att det kommer. Ja, det är inga problem, säger jag. Men det är en viktig del att få vara den där punkten på dagordningen. Ja, verkligen. Jag blir jättetur om jag inte får det. Just det. Jag tänkte fråga lite grann, för nu har vi ju pratat om det här med hur du samlar in och hur du får in material och hur du tänker sådär. Men history marketing, mm. det är ju ett koncept som du har jobbat mycket efter också. Och liksom det är ett sätt att tänka kring sin historia och tänka kring hur man ska använda sina arkiv och sådär. Har du något bra exempel på hur ni har jobbat med history marketing? Ja, men vi har gjort jättemycket. Jättekul. Vi gjorde Absolute Trivia till exempel på våra sociala medier för just Absolute Vodka. Då tog jag fram innehåll, för då ville de ha, det var ett quiz varje tisdag där de la upp frågor om ja, men speciellt Absoluts historia, men också om Lars Olsson Smith. Så då hade vi liksom brainstorming-möten och jag tog fram massa information. Som också, jag har ju en artikelserie på vårt intranät som heter Archive Geek. Så jag tog egentligen all information därifrån. För där skriver jag superkorta artiklar om typ anekdoter ur historien. Mm. Som kanske, om det är en viss månad, det var några år sedan det hände. Och så man kan alltid koppla det till någonting. Internationella vodka-dagen till exempel. Samma dag som kanelbullens dag. Ja, okay. Ja, men så de, och då kunde jag liksom egentligen copy-pasta från min Archive Geek till den här Absolute Trivia. Ja. Och det är samma sak. Nu har vi en artikelserie på vår LinkedIn, The Absolute Company, där vi använder, för jag skriver i varje artikelserie Did you know? Och sen någonting från historien då. Och då kör vi copy-paste där också på LinkedIn, där vi plockar upp de här artiklarna som jag har skrivit bara internt och så har vi dem externt. Just det, så det här är verkligen det här att recycla, återanvända, ja, så tacksamt. Hitta nya kanaler och nya vinklar på det. Men sen hade vi också i somras, då hade vi ett Absolute Metaverse på Coachella-festivalen. Och då byggde vi faktiskt upp, det var jättekult, då byggde vi upp ett Absolute Museum. Mm. Och då så tog vi in våra gamla Absolut annonser som då de här avatarerna kunde gå runt och titta på i lugn och ro. Så det var ganska coolt sätt. Så det är jättemycket roligt man kan göra. Just det, precis. Det öppnas möjligheter. Det är ju klart att det är ju, det är spännande såklart att jobba nära en marknadsavdelning som ni har hos er, som är så himla liksom vana vid att hitta på och kluriga på att hitta på nya sätt också. Och då är det ju spännande att liksom kunna bidra med den här typen av, jag menar, alla vill ju ha content. Precis. Men kan man hitta fördjupningar och kan man hitta exempel i det historiska så har finns det en gräns för hur mycket historia man kan prata om? Nej. Nej? Det tror inte jag. Nej, men det kommer ju alltid upp nya. Vi hade ju också en, det glömde jag säga, vi har ju också en fashion-samling, alltså fashion-arkiv. Mm. Och den hade vi en utställning på Spritmuseum förra året. Fashion Cocktail hette den. Mm. Och den går ju nu också på vandring. Vad heter det? Traveling Show. Så nu kommer den öppna i Kristianstad på deras regionmuseum. Mm. Och då kan man ju också använda, men vi jobbade med jättemånga kända designers. Lite tillbaka i tiden, Tom Ford och Gucci och Versace och alla stora. Och då får man ju också en möjlighet to start a conversation. Om man visar upp den så kan man prata om det. Så det blir liksom, det genererar content, hur man än gör det. Så jag tycker inte att det finns något stopp. Det beror ju på hur man paketerar. Precis. Och det är de ju bra på. Absolut. Absolut är ju ett varumärke som ju väldigt mycket blivit internationellt känt. Och
det är väl liksom egentligen därför man också döpt hela bolaget till det till slut. Mm. Att det liksom, men betyder det här att man kan använda historia på olika sätt i olika länder? Eller liksom tänker man samma? Mm. Vi har olika synsätt på alkohol, vi har olika lagstiftningar kring. Alltså jag tror själva historieintresset finns i alla länderna. Så det använder vi. Men sen absolut, det handlar ju om vilka rättigheter vi har och vilka lagar som finns. Mm. Men till exempel Indien och Sverige har ju väldigt hårda restriktioner på marknadsföring för alkohol. Så där får man egentligen knappt visa någonting. Jag tänkte, vi börjar få lite frågor. Ja, men kör. Så kör. Precis. Och tänker väl att vi egentligen har pratat om allting som jag vill ta upp, så att jag går på de här. Och då har vi en fråga. Hur har behovet av en arkivarie motiverats i företag där du varit den första? Är det du eller de som först upptäckt behovet? Samt har du egna tidigare kompetenser inom marknadsföring eller något som växt fram ur att arkiven används för history marketing? Det var många frågor i en. Den första var vart jag jobbat och behovet. Precis, om behovet. Hade företaget identifierat behovet och sen så att säga försökt rekrytera någon? Ja. Eller har du, ja, det är egentligen så det gick till. Ja. Och det så har det varit på alla mina arbetsplatser. Ja. Ja. Och så letar de specifikt efter, ja, vi behöver nog en arkivarie faktiskt. Precis. Men som ändå förstår det här med marknadsföring, gissar jag. Ja, eller, alltså det... Vad sätter de för krav? Jag vet inte. Nej, men eftersom jag tror att jag blev uppringd av The Absolute Company när de såg, antar jag på LinkedIn, att jag har startat upp arkiv. Mm. Och det var väl det enda, för jag har ingen marknadsförings- eller history marketing historia. Jag läste medie och kommunikation ett år på universitetet som extra bara, men ingen sånt. Ingen annan bakgrund där. Nej. Och vi tar. Nu ska vi se. Och jag tror den första frågan, jag uppfattar inte riktigt var den kommer från. Jag tror kom från Lisa. Mm. Medan den här då kommer från Line. Vad var namnet på det system som du använder? Alltså vilket e-arkivsystem, det var Preservica. Ja, och det finns ju ett antal e-arkivsystem på marknaden nu, för det är både svenska och utländska. Så att, det är bara be och få en demo från alla. Ja, precis. Det är det bästa. Så jag brukar tänka att det är, liksom, det är stor skillnad som för 10 år sedan. Mm. När, ja, men vi visste nog egentligen hur vi ville jobba med e-arkivering, men vi hade inte så himla bra, det fanns inte så mycket bra stödsystem på marknaden. Nej. Sen kan man ju tvista om de fortfarande är så bra som vi vill att de ska vara. Men det finns, och det finns både, det finns kommersiella företag, så finns det ju non-profit grejer också. Men då måste man bara ha egen kompetens att kunna bygga och skräddarsy, så att det är inte helt fel med den typen av företag. Men bara i Storbritannien tror jag det finns ett par stycken som faktiskt erbjuder den här typen av tjänster. Och det finns på tyska marknaden. Men ibland blir de lite sådär att de blir lite landsbundna också. Ja, det kan ju i och för sig säkert sina för- och nackdelar där också. Precis. Nej, man får liksom ha en lista på vad som är viktigast inför att man ska köpa upp ett system. Och så får man köra uteslutningsmetoden. Ja, precis. Ska vi se här. Någon som heter Tore säger bra med öppet arkiv. Många letar efter information och då är det viktigt vilken licens som gäller. Mm. Så är det ju. Apropå det, att till exempel publicera ut bilder och sånt på Wikipedia och lägga ut för helt fri användning. Är det någonting ni har funderat på? Vi har funderat på det. Men vi kom inte längre. Jag tror att det är liksom story of my life. Ja. Det är så mycket man kan göra, men så lite tid. Och man är ju bara en person. Mm. Men absolut, jag har funderat på det. Jag tycker att det är fantastiskt. Mm. Ja.
att lägga ut mer bilder som fler människor kan använda sig av. Mm. Definitivt. Och att rätt, för jag ibland går in på våra egna Wikipedia-sidor och det står inte rätt. Nej. Det är fel årtal, det är fel människor, mm. fel varumärken och fel stavat och sådär. Så att det finns verkligen brister i Wikipedia. Det är klart, det gör alltså det. Alltså informationsbrister. Det gör det. Liksom, och det kan ju vara liksom bra att kunna gå in och komplettera mm. kanske. Eller? Jag vet inte om jag får det. Nej, du får inte det. Men du kanske kan få någon att göra ja. Åt dig, möjligtvis. Ja, okay. Per Israelsson säger så här. Öppet arkiv är jättebra sätt utifrån företagets marknadsföringsperspektiv. Mm. Och det är, ja, ja. Det är det ju. Mm. Att företaget, att den egna organisationen ska ha så mycket tillgång som möjligt och kunna söka i material är väl en bra idé egentligen. Ja. Definitivt. Ja, sen är det ju det där att som jag vet att vi här på Centrum diskuterar internt ganska mycket. Det är hur intresserade är medarbetare på företag av att själva kunna söka i arkiv? Mm. Eller vill de att man ska ha bild- och faktasök som hjälper dem att söka i deras arkiv? Alltså jag är ju deras bild- och faktasök. Ja. Och det kan jag helt förstå också. De är alltid tidspressade. Det är lättare för mig att hitta i arkivet. Mm. I e-arkivet eftersom jag är där hela tiden. Mm. Så ofta så plockar jag bara fram grejer åt dem. Och skickar. Mm. Det gör jag ju. Men vissa vill ju mer. Vissa som är intresserade. De går ju verkligen in själva. Men vissa behöver bara lite information. Och jag tänker att det är därför jag finns till också. Mm. Ska hjälpa till att underlätta. Absolut. Definitivt. Ja, för det är klart att det är ju en poäng med att ha de här hjälpmedlen och kunna hitta mm. material. Det är ju naturligtvis lika mycket att du snabbt ska kunna hitta och få ut information också. Ja. Ibland så stöter jag på den här uppfattningen att ja, men är det inte bara som att gå in på Google och leta i, mm. har ni inte en sån lösning ja. Åt oss färdig ja. När ni bara kan mata in all information. Men, det hade ju naturligtvis varit härligt, men jag tror också att det finns en liten poäng ändå i att ja, men bra att man själv kan få in och titta, inspirera, mm. så viss typ av material som marknadsföringsmaterial eller gamla fotografier, mm. ja men det känns ju, det kan man gärna ägna en stund åt att titta på ibland så kan det vara liksom relevant att använda i presentationer och sådana saker då naturligtvis, men mycket material behöver man kanske ändå guidas in i. Ja, och det finns, förstår jag också. Ja. De kanske inte tycker heller att jag har döpt kategorierna efter vad de tycker är rimligt. Det är också en sån grej att just bara det. Navigera som de behöver hjälp med. Just det. Då ska vi se. Lars Kalén frågar, kommer ni på någon drömsatsning som ni gärna skulle vilja göra framöver med materialet? Alltså jag vill ju bygga ett flaskarkiv som folk, eller som vi kan ta in folk i och visa upp. Ja, det är min drömsatsning. Mm. Precis, och det skulle man då kunna ha massa visningar på, lite exklusivt. Ja. De har det, Diageo har, de kallar det för Liquid Library. Ja. Det är så häftigt. Jag tror att de har 3000 flaskor på mm. display i ett jätterum. Wow. Och det är så häftigt. Mm. Och det är ändå klimatanpassat. Mm. Och hög säkerhet. Men det är så fint. Och det är så enkelt för folk att gå in och leta då och titta. Ja, men just den här flaskan var från det året. Och så här. Det blir ganska enkelt för folk. Eller för medarbetare att se vad man har gjort. Mm. Mm. Och ganska imponerande. Ja, såklart. Det är det. Det är ju, det är, men det är något speciellt med att faktiskt ta hand om förpackningar och produkter. Ja. Det är ett företag som trots allt tillverkar. Ja, men då blir ju det en väldigt viktig del i det man sparar. Naturligtvis vid sidan av det traditionella arkivmaterialet. Och man märker det som stolthet. När, mm. ja, men när jag visar till exempel, när jag visar upp alla flaskor vi har gjort så här digitalt bara. Mm. Folk, alltså nyanställda blir helt förbluffade att vi har gjort så många till exempel limited editions flaskor eller just de hade ingen aning om att
Absolut vodka inspirerat av Absolut rent brännvin, men det är så mycket, det finns så mycket att berätta och visa upp. Anonym frågar, vad bör man tänka på när man ska göra en plan för arkivering? Vad man bör tänka på? Men jag tycker att man ska ta in fler ögon och gärna kontakta en annan arkivarie och göra en plan, men sen få någon annan att titta på den och se vad man har glömt. Mm, just det. Och att om vi tänker oss att man gör en, till exempel en informationskartläggning för att börja liksom ta reda på vad som egentligen skapas i organisationen för att sen göra bedömningen. Mm. Hur vi gör ju sånt. Vi brukar säga att det är bättre att man gör i en workshop och människor som jobbar med information själva får lista den så att vi inte försöker tolka vad det är de säger och vad de gör utan att de själva gör det. Det är väl ett råd som jag tycker. Men det gjorde jag faktiskt när jag började. Då intervjuade jag alla chefer för att dels se behov som fanns men också se vilka system de jobbar i. Typ varför de jobbar i de systemen och där fick jag fram jättemycket information så att jag kunde bygga upp allt annat. Just det. Så att det behövs en Och man behöver också lite så här champions. Så att det är ganska bra att få den kontakten. Att man intervjuar många på företaget. Mm. Har ni krav på metadata i arkivet? Och vilka krav i så fall? Alltså nej, vi har väl inga krav. Vi har önskemål. Ja. Nej, det går inte att ha krav för det är inte alltid det finns all metadata som vi behöver. Nej, precis. Det är mera, man får ta den metadata som man kan få eller som finns. Men absolut, för det är liksom newborn digital. Ja. Där har vi ju krav. Ja. Men på äldre material med digitaliserat är inte alls säkert att vi har så mycket metadata. Nej, precis. Nej det är ju så. Och man får tänka liksom i olika nivåer ändå att någon form av minimal metadata. Men sen finns det ju krav för vad systemen ska, vad ett arkivsystem ska helst ha för metadata i sig. Och det finns olika standarder och sånt där. Vi behöver inte gå in på det, men det är, jag har pratat om det i något annat sånt här lunchseminarium tidigare. Så man får gärna gå dit och kika på det. Men man kan väl säga att de här arkivfördelarna att jobba med olika hjälpmedel för arkivsystem och sånt är ju att de är ju redan inne i det sättet att tänka. Så det ska vara vilken metadata som krävs. Sen kan man säkert anpassa och bestämma sig för vilka metadatastandard man vill följa i dem också. Det är alltid öppet för diskussion. Jag har en dansk fråga. Är det efterkommande av grundarfamiljen som du arbetar? Arbetar du med, har ni någon kontakt med grundarfamiljer? Och grundarfamiljer i det här fallet är ju lite knepigt att prata om. Ja, för det beror ju på vem man... Ja, vem menar vi? Vi har många grundare, men vi har ju dels Lars Olsson Smith. Ja. Som grundade Absolut rent brännvin som är då inspirationen till Absolut vodka. Och där har vi faktiskt kontakt med hans ättlingar. Ja, precis. Som vi träffar, nu var det kanske, det var innan pandemin vi hade en lunch med dem. Mm. Sen hade vi också under pandemin så gjorde jag en intervju med grundarna av Malibu. Mm. De är ju 80 års ålder nu. Mm. Så det var jättekul att vi fick till det. Mm. Så då gör du systematiska intervjuer som läggs i arkivet precis. Sen. Men sen har vi ju, om man tänker på Pernod Ricard, så har vi ju Alex Ricard som är ägare och vd över hela Pernod Ricard. Men där, jag tror att de har nog ingen egen arkivarie på HQ, men det är inget som jag gräver i. Så. Nej. I den ägarfamiljen. Om man tänker så. Precis. Men det är en intressant fråga därför att det att fånga upp grundare eller ättlingar till grundare, både för att så att säga tanka ur vad som finns. Det kan ju finnas privat material som man sparat i inom familjen, och vi har många exempel på här bland våra företag, andra företag där vi har så att säga på
fått in från ättlingar. Att man har lämnat material. Det mest berömda är väl brevväxlingen mellan Lars Magnus och Hilda Eriksson som kom via släktingen då, som ju sa väldigt mycket sen om hur de faktiskt jobbade. Så att det kan vara pusselbitar som man kan ha nytta av så småningom. Har ni formulerat en bevarandeplan och följer den en övergripande arkivplan från Absolut Company? Ja, det har vi ju gjort. Men däremot... Jag kallar det lite annorlunda bara, typ arkivpolicy. Precis. Ja, men så det har vi. Ja, och men däremot så följer, fanns det någon form av övergripande plan som Pernod Ricard hade som de tyckte att man skulle följa? Nej. Utan det är upp till varje dotterbolag själva och Steve och Fit. Ja. Så, ja. Spännande. Då tänker jag att vi har fått jättebra frågor. Tacka för dem. Och jag tycker att jag har lärt mig jättemycket. Och tackar dig Lovisa för att du tog dig tid att prata med oss. Jätteroligt. Ja. Tack för att du fick komma. Tack för lunchen. vi tackar för oss. Och som sagt... Vi planerar ett antal seminarier både kring arkivfrågor, history marketing, bokreleaser och författarsamtal. Massa spännande som kommer att hända här framöver. Så håll utsikt i våra kanaler. Så ses vi då. Tack så mycket. We'll be right back.